att man ska lyckas med en bra pizza, man måste blanda deg och låta det jäsa. När man gjort degen ska man ha bra tomatsås. Och så här började jag baka pizza 1988. Bra ingredienser med ost som är inte för fet och inte för smak, eller vad heter det, man säger så, osten. Nu ska jag göra en huset special som är halv inbakad. Och sen får man lägga på pizzan vad man äntligen vad man tycker om och sånt. Så att det ska vara, det ska vara bra och det ska smaka. Så kan man krydda det lite och lite med egna kryddor och tomatsåsen ska också vara lite kryddad och lite sen lägger man på vad man tycker om. Det är skinka eller det är kebab eller det är bacon och sen ska det bakas på 300 grader. Den andra delen som är öppen lägger vi tomatsås, ost. Sen har vi lite läskfilé. Och en pizza måste bakas när osten har smält helt och kanterna har blivit bruna. Och underifrån ska pizza vara bakad. Då kan man ta ut och bästa sätt att äta pizza är att äta den på plats. För att den ger mest smak och kanterna blir napriga och sånt.